Ducky, när ska du köpa nya hattar till oss? Ja, du är faktiskt skyldig oss. Ja, man kan inte bara skjuta hål i folks hattar sådär. Nej, det har ni faktiskt rätt i. Så, en hatt för en hatt. Ja, det är väl ingenting att klaga på. Nej, wow, nya hattar och det är inte ens julafton. Eller hur, grabbar?